Slaktarens hemlighet, eller den här fantastiskt rökta smaken och karaktären som Slaktarens hemlighet har, använder vi ju hela tiden i våran meny. Just nu så gör vi bland annat en whiskey sour på Chef's Table, där vi har låtit den här ligga och dragit ungefär en vecka i härlig bourbon. Vi serverar den även tillsammans med höstens kål, kikärtor, en härlig rostad kål och svampbuljong och tryffel. Jag heter Linnea. Jag heter Peter. Och tillsammans driver vi restaurang Linnea och Peter i Örnsköldsvik. Jag har alltid velat flytta hem. Så efter nästan 10 år och jobbat runt på Stockholms bästa krogar så valde vi att flytta upp. November 2012 öppnade vi restaurang Linnea och Peter. Och vi har lyckats skapa en krog som vi själva vill besöka. Vi har skapat en krog med riktigt bra käk, gott i glasen och hög stämning. När vi öppnade så var det otroligt viktigt för oss att bli en del av restaurang Sverige. Inte bara en bra krog här, utan vi skulle vara en bra krog generellt. Och vi kör lite olika koncept. Vi har våran à la carte, vi har Chef's Table, vi har familjemiddagar på söndagar. Vi gillar ju att jobba lokalt och vi vill jobba ganska nära våra producenter. Också vara en del mellan konsument och producent. Och få ihop de två. Och som det är nu så har vi jättebra kontakt med så många runt omkring här. Vi får in svamp, vi får in bär, vi får in kål, vi får gris från gården i Långsjön, vi får nötkött från Västernorrlandsgården, vi får ren uppe från Vilhelmina som är salvslaktad. Vi får in så mycket fantastiska bra produkter att kunna laga mat på och laga tydlig mat med hög smak. Vilket är helt fantastiskt. Det var ju lycka när vi hittade gården i Långsjön. Och så fort de startade sitt slakteri så började vi handla av dem. Bland annat så köpte vi deras utstyckade grishals. Vi björkspåns rökte den. Och sen så serverade vi den hela sommaren som sommarsallad. Och den blev jätteomtyckt. Så när vi sen bestämde oss för att vara med och tävla så skapade vi ett lag tillsammans. Och sen så visste vi vilken produkt vi ville tävla med. Vi vann ju för bästa produkt, men vi vann också för bästa förpackning. Vägen till förpackningen började på en servett. Måns från gården i Långsjön gjorde våran skiss till en prototyp av baksidan på ett block. Och det var den prototypen som vi sen använde i den regionala tävlingen som vi sen vann med. En nära nog komplett produkt. Väl förpackad och presenterad med en bra historia. Välkänt men ändå ny. Handverk i toppklass. En smak, textur och doft som för det mest kräsna att bli förnöjd. Slaktarens hemlighet, Röda Kusten.